Måndagen den 4 juni är vi tillbaka med en ny duell i Expressen TV. Då möts Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch Thor och Miljöpartiets språkrör Isabella Lövin. De möts här i Studio 1 på Kungsholmen i Stockholm. Vi kräver raka svar och tydliga besked. Jag ställer frågorna och du får svaren i direktsändning. Missa inte duellen 2018. Ebba Busch Thor mot Isabella Lövin. Live här i Expressen TV måndagen den 4 juni klockan 18.00.